som är världens segaste. Hej Mark. Åka till Leksand och kolla på hockey. Det är ju derby för fan. Derby! Ja. Kaffe med gänget. Så vi kör en vlogg idag igen. Så häng med. Nu är vi på kupolen och vi ska gå in och äta. Så att det är klart när vi kommer till Leksand. För det har vi inte riktigt tid med. Och vad det glittrar så fint borta. Ja, titta vad det glittrar så. Ja. Möllene. Räckte att göra det frank. Nej, men ombytt och klar. Vi är redo för match. Vi är framme i Leksand, det är lite bilkö. Hej. Rick. Men hallå, vad gör du då? Så här får man inte göra. Så får man inte göra. Så kan man också göra när det är bilkö i Leksand. Nu är vi här. Det där är preskriberat. Men skojar du eller? Här kunde vi lika gärna ställt oss. Brynäs. Men jag är glad ändå. Vi gick åt helvete det här. Ja, det gjorde det. Men man får fortfarande ha humör på. Ja. Men jag avslutar den här vloggen här. Så syns vi nästa. Ha det gött. Hörs. Hej. Yes.